Tjena alla cooks där ute och välkomna till en helt ny video. Ja, och idag ska vi göra en Charlotte Love Channels video. Tänkte vi hittar inga, men vi tittade till slut till Charlotte Love Channels. Vi skulle göra en fotbollsvideo. Men vi... Det är bläcksvart ute. Ja, det är bläcksvart. Men då kör vi igång helt enkelt. Sådär, då startar vi videon. Congratulations, you played yourself. 1-0 till mig. Ja, 1-0. För den som skrattar... Pow! Oh! Såg du vilken tur? Yeet! Är det lika enkelt att jämföra det? Army! Sveriges största jämfört... Nej men hallå, där Spooky Army. Och välkomna till en helt ny video. Nej men hallå där. En dubbel. Till en setup tour. Och en room tour slash grej. Sapp sa det. Ja, du bara visar direkt. What are you aiming at? Ja, Noel. Ja, du bara visar. Men vi går in. Här har vi sängen. Den är läckare. Wow! Fint bäddar också. Wow! Och fixa en grej. Otroligt hajen. Ja, den lägger det. Otroligt sött. Här är sängen. Jättefin. Wow! Ställ, där ser vi att det står spusy också. Lite mörkt. Där kommer det komma en ärmetavla just nu. Sen, den är inte där just nu. Det är canvas också. Det är jättestor. Det är 5 pieces jag har. Mm. Här har mitt skrivbord. Ja. Symaskinskort. Här har vi också... Ja, här har vi min setup. Där ska inte ligga där. Det var ett gulligt pantfitto. Okay. Bloft. Jo, nu ser man det. Orutinerade filmer. Här har vi mina två skärmar. En AUK-skärm som jag inte har någon aning vad den heter mer. Det är AUK-märke i alla fall. Här har vi 4K Philips-skärm. Nästan 140 hertz, tror jag någonting sånt. Nästan i alla fall. Inte riktigt. Lampgrejer och ja, lite fina grejer här uppe. Här har vi Andersson högtalare, DPS 1.6 2.1 högtalare system. Svinnice, den har blå leds också. Runt här ser vi, och här är de andra delarna av den högtalaren. Freddy skrivbordet som heter Hedria, som jag alltid haft. Rutinerad, inte alls bra keyboard. Wait a minute. Inte alls bra keyboard. Men det funkar, för jag gamar inte på datorn, jag bara tittar på anime lite så. Som ni har fin bakgrund. Yes! Mus, det där är en bra mus. Och fick både musen och keyboardet och kompisar. Shoutout till Alex och Oskar. Thank you so much! Sen går vi ner hit. Så har vi lite grejer här. Lite sladdar som hänger, inte på golvet just, för det är nice. PS4, datorn. Kommer Astroidas till PS5 när vi kan. Cap! Och datorn. Jag kommer spara i över ett år och bygga min egna dator. Cap. Då försöker jag bara. Så det är det sinnet. Nu kanske ni har sett. Vi kan visa stolen först. Fin stol, otroligt. Ja, ah, den här ska på. Och förresten, vi vill önska er god jul och gott nytt år. Även att den här kommer ut efter jul. Alltså. Otroligt. Ja. Nej. Här är min stol. Det är Svive. Det är märket. Någonting sånt. Mm. Yes. Det är mycket skönt. Jättefint. Mycket skön. Och man kan luta sig väldigt långt bak, nästan 180 grader. Ja, nästan. Någonting sånt. Skulle säga 160 kanske. Ja, någonting sånt kanske. Det är inte jätteskönt. Och här får vi inte glömma, Olof har ju sin gamla. Ja, min hedliga stol. Där hans kompisar får låna. Ja. Och här har vi en fin Sverigetavla. Ja. That's quite big. Och här har vi doserna som laddas.
Ja, Norden. Ja. Vi är, här kan vi se. Vi har LEDs-grej om vi går här bakom. Jag vet inte om ni kan se just nu. Men det ligger LEDs här bakom, bakom skärmen och så. Vänta, jag kan gå runt här så vi får visa. Fina grejer. Där. Men vi kan sätta på alla lampor och så. Lägg in i mörkret. Otroligt. För enligt mig är setupen så finats i mörkret. Och som vi ser så har vi ju den rutinerade LEDsen tända här nu. Och det är så fint. Rutinerat. Det här var min setup hur som helst. Och ja, vad ska vi göra idag, Olof? Ja, idag ska vi testa lite USA-godis. Vilken ska vi börja med då? Vi börjar med nu som vi tror är äckligast. Så vi tar den här först. Okej. Vi börjar med Sour Patch. Där, du får den lila. Ja. Och så jag tar en grön där. Så vi kör 1, 2. Där. De var sjukt goda. Åh, helvete, de var goda. De var goda. Poäng 1-10. Och vi är riktigt ärliga nu. Då, ger jag. Ja. Du tar på 8, eller? Eller vad tar du? Nej, fan, 8,5 på den. Jag önskar vi kunde klippa videon nu. Jag önskar att man kunde klippa videon nu. Vi borde ha en kniv. Ja. Men i alla fall, glöm inte att subba allt idag. Ja. Vem mer? När vi vet just nu att testa sånt här. Kanske inte just det här då, men någonting. Har du något mer att säga om vad som händer i framtiden? Ja, det... Nej. Ja, nej. Helvete, jag tar dem. Helvete, vad små. Ja. Nej, kolla. Jag råkar hela på hela handen. Okej, vi delar på det här. Jag tar upp det sen. Här, jag är lugn, jag är din hand. Så vi bara slänger in den här. Jag ramlade lite på golvet. Ja, det är klart. Jag plockar upp det efter videon klart. 1, 2. Jag känner igen smaken på varmen. De var sura. Han är en kvar där. De var sura som inåt helvete, men... Nerds. Ja. Alla som äter med tidningen Nerds, så vi är tidningen Nerds. Ja, nu ska vi testa den här. Juju Fruits. Och den ser ut att vara som gott och blandat ungefär, om ni vet vad det. Ja, men vi kör igång. Ska vi se om den är... Ja, men... Så är lite fel. Så öppnar vi den här då. Har vi en orange till dig. Och en gul till mig. Så de ser alltid ut så här. En röd eller orange? Jag vet inte, den är blandad. Här har vi lite gul. Och du har typ röd. Va? Jag vet inte. Mer röd skulle ljusröd jag säga. Ja, det är det. Så vi kör ett för tre. Jag glömde ge betyg på de här. Men vi ger det samtidigt som det smakar exakt som gott att blanda. Exakt som gott att blanda. De var kletiga. Ja, det var de. Dock svingoda också. Så alltså, vad tycker du om dem? Hur ska vi säga? 5-10. Ja, men vi börjar med det. Den här ger jag faktiskt en kommentar på. Och på nördsen kommer jag faktiskt ge en 8. För jag gillar surheten. Och, men en sak,
Om jag kan ju sätta betyg på storleken så var det fucking... Yikes! Man kan ju inte ha så små då. Alltså. Det går inte att visa hur små de är. Men... Ja, men jag... Det är 7,5 på nöjd. Så de vi testade i den här videon var då Yui Fruits, Sour Patch och de här nördsen som jag inte kan vända på för att ramla alla ut. men hallå där, Spoozy Army. Och välkomna till ett miniklipp. Vad gör du? Är micken på sådana kopplar? Nej, då han kör inte. Ja, just det. Har du så bra eller hej då? Hur är klockan nu? Klockan är 00:35 och vi sitter här och spelar FIFA. Jag var på att filma. Jag gjorde så här och så stannade jag här för att den höll på. Så gick jag över dit. Jag inlägg! Inlägg! Du ska göra mål på inlägg! Han ska göra inlägg med Bruno. Han ger mål med han istället. Nej. Jävla typ det där Olof sitter. Mina syskons gamla lekstuga och spela lite FIFA. Vad härligt! Fan vad tyst det blev. Ja, det blev väldigt tyst när Olof sitter och pappar FIFA. Typ, jag vill zooma ut lite. Vi zoomar ut, sa jag. Jävla typ det där hos Ardonis kompisar som har fått Korokia 19. Jävla typ. Korokia 19. Och det som är creepy med det här är att jag dörrar något fönster på sig. Och snubbar bara ligga och sova.